kort och kunsten är lång. Säkert någon som har sagt det för. Att liv är helig och döden är helig. Säkert någon som har sagt det för. Vi står alla på skulderna till giganter. Armoj och mig. Armoj och mig. Och Ernst Hemingway. Hej folkens. Det är andra juldag och idag så skinner idag så skinner faktiskt solen och det är det tänkte vi idag tror jag alla samman. Jag har varit ganska chockad efter den nyheten vi fick igår. Jag har så mycket tankar runt det att jag syns det är fruktansvärt trist och tänker att det är mer viktigt än någon gång att ta psykisk hälsa på allvar och ja verkligen vara grej mot varandra. Jag blir lite sån tom för ord, jag vet inte vad jag ska säga, men jag är väldigt, känner mig väldigt rar. Jag var ju på väg till att lägga mig igår och telefonen hade död. Då tänkte jag egentligen att jag skulle låta den ligga, men någon i mig sa att jag skulle låta den och då blev jag sittande upp till klockan 2:30 och hörde på CC Cowboys och drack champagne. Ferrari, en stor man, väldigt stor man, som har verkligen bannat världen för oss. Och jag tror han var ett väsen som detta landet trängde. Så kanske vi kan lära av han och vara oss själva lite mer, törre lite mer, ge lite mer fan. Och han satte verkligen spår i alla som mötte han. Bara man såg han. Jag husker jag hörde en historia från en väninna som hade mött han på butiken när hon var mindre. Och då hade han betalt för hon. Det beloppet manglat, för manglat någon kronor. För sån var han och det. Ja, det var ett väldigt speciellt väsen som gick tappt igår. Jag känner mig helt rar. Jag känner mig helt rar. Och det är säkert väldigt fejt för andra att man tar det så personligt. Men jag tror de flesta gör det. För att han gjorde sån intryck och det säger ganska mycket. Och ja, jag tänkte meg bort til Lundalen kyrke og tenne noen lys for han etterpå. Og så håper jeg at du sliter med selvmordstanker og har det vondt. At du får den hjelpen du trenger. Jeg tenkte å legge til noen numre her et sted. Og så for alt det har vært så finnes jeg også her på bloggen. Og det går an å skrive til meg hvis du føler deg alene, for eksempel. Så ja, det var dagens tanker egentlig. Det ble en litt sånn annerledes liten vlogg, men jeg tenkte det var fint å lage det. Jeg håper dere har en fin juleferie. Og at dere tar vare på hverandre, fordi det er det som er det viktigste i livet.